Vad inträffat? Det händer någonting vid Adolfs kyrka nu. Det är en kille med rånarluvan som kör på. Han kör en stor lastbil. Är det någon som är skadad? Nej, men folk säger att han hade rånarluvan på. Åh shit, han köper en lastbil! Han köper en lastbil! Minst 9 poliser skadades och 4 polisfordon stacks i brand. Ni socialdemokrater, ni moderater och ni svensk media hade fel. Massinvandringen är inte lönsam, vi vet det idag. Vi vet att den i själva verket innebär enorma kostnader och påfrestningar för vårt samhälle. Mitt namn är Jimmy Åkesson och jag kommer göra allt för att reda ut det kaos som ni socialdemokrater och ni moderater har skapat. Jag menar att den kravbaserade integrationspolitiken är den enda vägen framåt. 4 av 5 utländska våldtäktsmän som bor i Sverige slipper utvisning. Varför ska vi behålla utländska våldtäktsmän i Sverige? Take a look at this graph. In 2006, just one year after Oxen became leader, he got about 3% of the vote. Fast forward to 2022, he's on over 20% of the vote. Det ekonomiska läget är osäkert, delvis på grund av detta, men också på grund av den ansvarslösa, direkt Sverigefientliga politik som regeringar från både höger och vänster har bedrivit de senaste decennierna.